Idag ska vi testa engelsk godis, för vi har ju varit i England. Yes, och då köpte vi en hel del godis. Så det ska vi testa, för det är ju folk som har frågat också. Vi kan göra det så självklart. Fast en del godis som vi köpte åt ju där. Ja, så de är ju inte med i den här videon. Men jag sparar lite grann i alla fall. Men om ni kollar på mina England-vloggar så ser ni... Jag kommer inte ihåg om vi provar något i alla eller om det bara är i en eller två. I en av dem testar vi Warheads med min syster. Ja, vi provar i alla fall det. Och sen så provar jag någon choklad och lite... Någon så här cola som inte finns i Sverige och sånt. Ja. Så det kan ni se på i vloggarna. Ja. Men vi ska också göra snart... En godis, nej. En prova godisvideo. Ja, en prova godisvideo till från Kina, eller så här kinesisk godis, för att min syster och hennes pojkvän har varit där, så då fick vi massa Kina godis. En påse med godis. Så det kommer också. Så, ja, det blir spännande. Ja, glöm inte att prenumerera och sånt om ni vill se när den kommer upp, för det kan inte jag säga när den kommer komma upp, men om ni prenumererar och så får ni upp notis, i alla fall om ni har ställt in den här klockan som man kan trycka på. För att jag vet själv inte när den kommer upp. Men vi ska filma den snart i alla fall, så att den kommer väl upp om inte allt för lång tid. Ja. Vad ska vi börja med då, tycker du? Ja, jag tror att de här är godast. Ja, kör dem då. Ska vi ta dem? Drumsticks. Nej, vad heter de? Drumstick squashes. Ja. Från, syra också. Från Swizzles heter märket till utom. Så att den är älskad sedan 1928. Det är svårt när man läser engelska och säger vad det är på svenska. Körsbär och äpple. Ja. Så. Spännande. Ja, nu reflekterar det väldigt mycket i studioljuset här. Men jag tror de här är godast. Öppna då. Det är ju samma som har gjort Refreshers. De fanns ju Refreshers också, men det fanns inte. Refreshers är goda, de tycker jag verkligen. Ja. Så det är ju... samma. Kan det öppna? Snabb du var på, du bara hugg. Ja, men så gott som jag trodde. Men... Alltså, de var goda. De var jättegoda. Det var bra. Nej, sluta grisa, vad äcklig du är. Ska vi betygsätta allt? Ja. Men vad brukar vi ha för en 1-10? Det var... De här får nog 8. Ja, jag tycker också det. 8. De var rätt goda. Vad bra. Nästa godis, du får välja. Då tar jag de här då. Mauam, Crazy Rocks. Det finns jordgubb, apelsin, citron, blå hallon och äpple. Vilken ska du prova då? Jag vill prova röd. Vad stor den röda va? Ja, men kolla, den här är ju asliten. Oj, jag tappar den. Jag vill ha någon. De här är ju olika storlekar allihop. Jag ska prova en grön. Smal. Jag som de vanliga. Eller? Nej, inte så smal kanske. Är det inte som de vanliga? Jag vet inte. De här ovala. Jag tänker alltid så här när godis är så här... oregelbunden form, det är baserat i kaos, så tänker jag alltid att det är de här som inte fick vara med i vanliga påsen. Det kanske är det. Ja, så har de gjort en grej av det liksom. Det tror jag. Det här var god i alla fall. Jag tycker de här är goda. Det räcker med om vi smakar en smak var, va? Ja, jag tror det. Vilken tog du? Jag tog en grön. Den var bra. Jag tyckte de får också 8. Men jag tycker 9 typ. De är jättegoda. De har jättegoda smaker. Nice. Det hade staggodigt. Mm. Jag vill ha det här, för jag vet inte vad det är för någonting. Det står Squares Marshmallow. Chewy. Chewy-tastic. Okej. Okay. Här på så här står det Rice Krispies. Det är Kellogg's som har gjort. Jaha. Det är Rice Krispies och marshmallow, så... Ja, så jag vet inte vad det är. Det står allt möjligt på. Ja, det är typ en bar. Ja, vad är det med marshmallows i då? Vad konstigt. Jag vet inte. Jag antar att det innehåller allt det som det stod. Den var väldigt fluffig. Och så är det som risflingor, nej, eller vad heter de här puffarna? Rispuffar, heter det det? Nej, det tyckte inte jag om.
Alltså jag kan gå och kan äta den, men alltså jag kommer ju inte köpa den här igen. Det är inte som att man bara, jag blir sugen på att köpa den här. Nej, men man mår typ illa direkt av den där alltså. Den var inte nice, den var typ 2 av mig. Jag tyckte 5, jag tyckte liksom inget särskilt. Den var god, men inte jättegod. Ja. Nästa. Vad är det? Visa gärna. Fizzy Millions. Om man inte får 1 miljon i så är det ju surt. Är det massa små? Häll några i min hand. Ja, men jag försöker hitta vad det är för smak. Körsbär tror jag. Det är ljusrosa och mörkrosa. Jag tror att det är körsbär alltså. Jag tar en. En? Om jag ska ta alla sen. Nu tar vi alla. 1, 2, 3. De är sega, det trodde inte jag. Det smakar linement! Va? De var goda. Det smakar linement, känner du? Vad är det för något? Om jag säger linement, vad kan jag smörja på muskler? Har inte annat det? Nej. Jo. Nej, den var asgod, den var typ 9. Nej. Nej. Jag kan bara tänka på linement, det är inte gott. Va? Det där var ju bästa hittills. Va? Mm. Nej. 2. 2? Ja. Nej, det var lätt 9, det var svingod. Nej. Vi brukar ofta tycka ganska lika, men nej. Ja, nej inte nu. Men jag gillar såhär körsbärsgrejer, typ så Dr. Pepper och sånt. Jag gillar också körsbärsgrejer, men det här smakar linement. Nej. Och så kommer man aldrig suga klart. Du bara svälja. Fan vad äcklig du är alltså. Alltså, det är aldrig slet. Jag vill göra något annat så länge, eller? Oh, så, nu sitter det fast i tänderna bara lite. Ska vi ta något annat? Mm. Är det här något liknande, eller? Det är också Millions, fast det är hallonsmak. Jaha, det är samma sak. Mm. Det är dubbelt så stort rör, eller påse. Mm, testar vi dem då, ser om de är godare. Mm. Och det kanske inte visade, men ja. Jo, det kanske är för litet hål. Det räcker. Oj, vad många jag tog. Jag kan ta en av det, så blir det bättre. Tack. Tack. Mm. De här var godare. Nej. Jo. De var så sega. Men de andra var ju sura, det tyckte jag om. Alltså konsistensen är ju bra och god, men det tar jättelång tid att tugga och fastna i tänderna. Jag gillar den här mycket bättre. Det gör inte jag, den var inte sur. Nej, men den var godare smak, den var inte lika. Men han får typ 5 av mig. Mm. Jag tycker 7, det här var inte så konstig smak, kolla om den var god smak. Mm. Varför kan du tugga den så fort? Men man får tugga lagom hårt. Tuggar man för hårt så fastnar det i tänderna jättemycket. Får ju ha lite struktur på sitt tuggande. Ja, jag får ha lite. Nu vill jag prova de här. Haribo Jelly Babies. Jelly Babies? De heter det. Och så står det, please don't bite my head off, säger den här. Så det är klart vi ska göra det. Vad vill du ha för färg? Vit. Då tar jag en grön. Vad ska vi göra nu då? Bita huvudet av den? Ja. De är väldigt så juiciga. Nej, det tycker inte jag om. Jag gillar inte konsistensen. Smaken var god. Ja, smaken var god. Det smakar inte så konstgjort. Men jag mår typ illa av konsistensen. Jag kan inte om, för att jag gillade smaken.
påminner om så här marmeladkulor. Nej. Fruktansvärt. Två. Nej, jag tycker typ åtta i alla fall på den smaken jag åt. Jag tycker alltså att de smaken var jättegod, men ja, konsistensen var vidrig. Jag gillar när smaken är lite mer naturlig, inte sån där liniment. Jag kan ploppa upp den till en trea på smaken enbart, för smaken var jättebra alltså. Ja, vad var betyget på bara smaken? Bara smaken var typ 9. Ja. Men konsistensen var 0. Så då får den typ en 3. Du brukar säga så här att jag bryr mig om konsistensen mycket. Ja, men nu gjorde jag det. Ja. Men nu provar vi nästa. Vi tar... Strawberry. Strawberry milkshake bar. Okej, spännande. Milkshake det är jordgubb och vit choklad där smaken. Vad heter de? Var det från Bobbys? Det är svårt att avvisa de här just nu. Från Bobbys, ja. Jag vet inte vad det är. Vad är Bobbys? Ingen aning. Jaha, det var verkligen chokladbitar så. Jaha. Jag tar ett bett så får du den med. Det var god. Mm. Det smakar exakt som något annat, men jag kan inte komma på vad. Det är något som smakar så här. Jag är inte imponerad. Jo, det är de här. I lösgodiset så är det glassar med typ den här konsistensen. Jag köpte mig till när jag var liten. Men, här, nej, vänta, det finns en till del. Jag måste smaka på den vita. Det var en vit del på andra sidan. Men det är typ som choklad, fast ändå är det inte choklad ju. Det smakar som de glassarna. Jag kan se om jag hittar dem och klippa in en bild på dem i videon. Vad äckligt, jag mår illa av den här alltså. Jag tyckte den var god. Nej, den var för sliskig, den får äta mig. Mm. Bort. 7 eller 8. Visst är det ju choklad, fast ändå inte choklad. Nej, den var inte nice. Här då, Wispa. Det står... Att det är mjölkchokladbar. Och så står det the tiniest bubbles, the biggest taste. Alltså det jag tänkte på i England var att många godisar så här, man fattar inte hur godisen ser ut alls. Men det står ju på att det är en chokladbar med bubblor. Jo, men ska man gå och läsa på alla godisar? Ja, det är bättre ibland så är det ju så här bilder på godiset. För här i Sverige fattar man oftare vad det är för något i. Det här tror jag på. Mm, den här är bra. Och så har en bubbelchoklad. Mm, jag gillar det. Nej, jag gillar inte smaken. Va? Det var jättebra smak. Men jag gillar typ bara marabouchoklad. Mm-hmm. Och de här lindorkulorna. Nej, den här får typ 8 med. Mm, nej. 8. 5. Mycket bra. 4. Vi har sista. Mm. Den här är jag rätt taggad på. Oj, jag visar baksidan. Det är Nerds, fast någon så här förpackning som jag inte har sett förut. Alltså... Mm. Ja. Och det är, vad är det för smak? Guava och mango chili. Guava och mango chili, ja. Alltså, fattar chili mango. Vad nice. Får vi se. Jag älskar ju oftast Nerds. Ska vi öppna på chili. Sidorna så vi kan ta... Ja. Jaha, just det, så här. Man öppnar här. Så vi tar en smak i taget. Mm. Så vi känner. Men nu är det... först, jag vill prova mango chili okay. Sist. För den är jag så taggad på. Här då. Vad sur. Borde man mer? Mm, vill ha mer av samma. Mm. Men Nerds är ju lite sura så här när man byter på. Så. De är jättegoda. Jag älskar Nerds. Typ alla smaker. Mm. Eller alla smaker jag har testat. Jag har inte testat den här förut. Den här var riktigt nice. Goda va? Mm, den var asgod. Mm. Ska du smaka mango chili? Jag är jättetaggad på mango chili alltså. Mer, mer.
Den var också asgod. Det var starkt efteråt. Mm. Jag kände inte det medan jag tuggade. Jag bara, var det en chili? Nu känner du starka. Ja, nu efter. Vad nice. Mm, de var goda. Nu blev det jättestarkt. Men alltså jag kände så här, bara vad mesiga smakar inte chili någonting. Mm. Nu blev det ganska starkt faktiskt. Ja, nu efter. Mm. Den var också goda. Den var jättegod. Den där får 10 av mig. Ska vi prova att blanda? Ja, det ska vi. Oj, nu fick du, vi sparar den. Stäng den då. Okej. Ska vi? Ja, är du okej? Det här är typ världens bästa godis. Mm. Den var god. Mango chili mm. alltså. Alla nerds jag har smakat är jättegoda. Det var alla godisar vi hade. Vad betyder el mango fuego? Något med mango. Jag måste googla det. Det är ju spanska i alla fall. Mm. Jag visste inte att den här fanns. Fast det står att den är ny. Så den kanske inte har funnits så länge då. Vad starkt det blir efteråt. Alltså nerds är så gott. Jag rekommenderar. Ja, det betyder typ... the fire mango. Mm. Eldmangon. Den här då? Det är nog den guayaba solitaria. Det låter som den... Ska vi se. Hur stavar du det andra ordet? Den ensamma guavan. Okej, den ensamma guavan mot... Den eldiga mangon. Okej. Ja, men det var allt för den här videon, så hoppas jag att ni ser fram emot nästa när vi ska prova Kina Goodie. Det är jag taggad på alltså, för där här är man ändå så här, ja det är liksom västvärlden ändå, det är inte som man har koll på det. Ja. Men jag har ingen aning om vad de har för godis i Kina alltså. Vad äter de ens för godis där? Jag vet inte, det får vi se. Ja, jag är riktigt taggad på att veta det. Ja, så det ser vi fram emot, jag hoppas ni också gör det. Mm. Annars hoppas vi att ni får en bra, super, superbra dag. Snart och ses vi i min nästa video. Puss. Hej.